det finns massa grejer att massa ja, saker att göra. Det finns också konserter som vi har på med och sen ja, jättetrevligt att vara i stan idag. Lukas och Linda, Lukas, du har något slag, men du matchar inte farsans hatt där riktigt. Åh oh, nej, jag hade inte så mycket tid att planera för stilen. Det ser bra ut. Har ni haft det kul idag med hela familjen? Hur har det känts? Ja, verkligen jättekul. Men hur kommer det fortsätta här under kvällen då, säger mamma Wow? Ja, vi ska fortsätta gå runt i stan och njuta så mycket vi kan. Det känns ju som ni har så bra stämning, men så tittar man runt, det är liksom inte jättemycket. Det är ju inte Brasilien direkt som ja, känns. Ja, hola till dig! Till dig är fin! Exakt, vilken personlighet du ser till dig? Jajamän! Nej, men ni... Kungafamiljen, vi kunde alltså sitta där. Såklart, det är för kungafamiljen. Ja. Otroligt, ni får ha det jättefint idag. Stort tack, ni får festa vidare här helt enkelt.